det jag stör mig på, det är ju att man inte kan se en views. I OBS, eller? Är det där du inte kan se views? Ja, precis. Ja, jag kan ju det, så att jag... Ja, det är det jag känner är riktigt härligt. Och Activity Feed, längst ner till höger på den står det antal viewers. Nada, va? Kolla på det där. Så första ön, alltså typ Iboholmen. Eller en Södra Saltholmen också. Det är samma. Ja. Jag tänker mig att precis. Archipelag och region. Ja. Jag plöjer kyrkan. Ja. Om man ska gå ut och bara utanför kyrkan bli dödad av någon kanske, så kan det ju bli en sån här rival. Ja. Kan det inte vara så? Eller... Var har vi någon? Den brukar ju vara här. Ja, du menar att man ska bli dödad? Ja. Det var en seeker. Den är ju svårt att bli dödad av. Faktiskt. Där har vi hittat. Men har vi inte gjort dem då? Blir det någon jävla högre score? Eller jag fattar liksom inte själva upplägget. Det kan bli en rival när de någon maskin lyckas döda. Jo, men vi vill inte ha en rival för att de spånar mina vapen, eller? Jag har ingen aning. Jag vill pröva. Men hallå, varför skjuter de inte på mig när jag väl vill att de ska skjuta på mig? Ja, det är helt otroligt. Äntligen. Ja, det där var ju riktigt segt. Det vart han med fan den. Nu! Yes! Ja, det var inte en av dem, men det kom ju en. Nej, den tar vi. Absolut. Men skjut inte gärna utan att jag får skjuta några skott på den också. Tror att det kan hänga ihop så, men har man inte gjort någon skada på den så får man ingen. Där är han. Och nu har jag skjutit lite på hon, och du har skjutit på hon. Ja. Nej, 762 ammo. Inte ett helvete. Ja, jag fick ju någon experimental jacket, men det är ju... Ja, det är bara att fortsätta. Var finns det några fler som lever? Om vi tar kyrkan och sen springer vi ut tarmen söderut på, yes. På tarmen ut där. Brukar man inte springa på några då? Jo, men det kan ju stämma.
Fan, här inne i den här blåa kåken, där gjorde vi Path of Gods uppdraget i alla fall. Där har vi en harvester, den borde vara ganska lätt att få döda oss. Ute på fältet eller? Ja, det gör jag. Här vi gör med då, harvester. De andra småttingarna kan jag behöva göra. Nu. Här vi gör med. Stampa på mig. Igen. Hörde. Tack. Tre gånger måste en sån där stampa på en för man ska dö för övrigt. Men det är ju... Nu blev jag död. Frågan är hur mycket man... Alltså, hur scoren funkar. Jag har inte en jävla aning. Nej, jag vet inte. Tänker du springa och gömma sig? Nej, vi plockar den här jäveln, känner jag. En dyngsmäll åkte du på. Jag med då. Bra. Nej. 4% hälsa. Så ska man skjuta raketer och missa de enda jävlarna när jag står still. Nu då. Blev han noll? Det verkar vara sådär man ska göra i varje fall, men för att få dem att spåna. Nu är det ju dödan. Ja. Vad har han gjort dig då? Men jag störde mig lite på honom, det var mest det. Okej. Men du, frågan är vart jag fick K-pisten. Mm, jag kommer ta. Vi drar. Ska vi köra Lennart Marin, eller vad tycker du? Lennart Marin? Vad fan är det? Det är väl ute på östkusten där, va? Vad ska vi göra där? Gå bananas. Ja, men jag skiter i det där. Det kanske spånas någon där till slut i alla fall. Ja. Det är roligt att springa runt och tjotta lite. Wow, är det då? Wow, är det? Nej, det drog. Några noll viewers. Fan, det är ingen bra ringhall. Nej, det är dåligt. Jag hade ju en nyss. Jag hade två ett tag också. K
Kontakt här. Nu jävlar. Jag tar något annat. Det kanske är roligare. Ja, nej, inte riktigt. Vi sånt väsen. Det är ju lite lockande dock när man har 1200 raketer. Jag förstår det. Hur vart det när du böt till det, då vart det som vanligt så att säga? Ja, inte det här vapnet, men det nya vapnet är ju som vanligt. Vi ska inte bestiga det här berget, eller vad säger du? Bestiga berget? Ja, kan vi väl göra nu. Vad finns där uppe då? Ja, det är det jag var lite fundersam på. Inte något särskilt, va? Eller så går vi ner här. Fan, är det som pågår? Ja, fan, var det som smäll? Den där skjuter ju på honom. Han är ju arg på något. Jag gillar ju att de drog staketet ut så här ändå. Ja, men det är ju lite fiffigt. Det är kanon som man verkligen inte kan, som man inte kan gå runt under här. Så. Riktigt inbrottssäkert. Kommer du ihåg vilket jävla strul vi hade med den här första gången? Det var den första... Men var inte den grön? Nix. Det är ju evighet i den här. Ja, men lugn. Han är ju aggro, vad fan. Jävlar också. Det blev ju en rival. Vi hoppar till... Det var ju den här som var en rival. Ja, får inte du upp den här lilla texten på? Nej, inte. Eller ja, det kanske jag fick, men jag tänkte inte på det. Vill du ha ett red dot-sikt, eller? Ja, varför inte? Nu när jag har en sån här. Snyggt. Jag ska bara ta så. Och sen lär jag... Då var det här ungefär som vi fick tag i. Det måste det vara det. Jag har ju inte extended mag till den här. Det är ju lite... Men det är ju bara flytta över. Har du inte en k-piss från något annat eller? Nej, det har du inte. Nej, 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 den är jag slänger bort. Nej, det är ju värdelöst. Hur många bullar sitter du med nu då? När du inte har extended maggen på alltså. 36. Aj fan. Ja. Det är bra. Hej.
Nej, jag måste ju ha en. Har du inget mer extended mag? Nej, jag har inte det. Jag fick ju flytta över mitt från femman till den här. Så att... Ja, det var ju inget bra. Men varför måste man slå på overdrive hela tiden? Ja, jag visst. Fan, jag gillar att han liksom går ut i luften så där. När han körde hans. Aja, ja. Rev inte mer i det där nu. Men får du så här ibland att den liksom inte tar vapnen när du ska hoppa till ett? När du är på ett vapen ska du byta vapen, att han inte går över. När du trycker på ett eller två eller något sånt där. Att man får trycka en extra gång. Nej, inte vad jag har tänkt på. Nej. Inte när du scrollar heller, eller nej? Nej. Nej, det är märkligt. Jag brukar ju för det mesta scrolla. Jag trycker inte på knapparna någon. Nej, vi smyger väl upp mot stan. Skulle ju behöva ha tagit lite harvesters och tanks nu då. Så jag får tag i extended mag till K-pist. Ja, men det brukar vi väl kunna stöta på, va? Mm. Fast nu kommer det ju ta evigheter eftersom jag vill ha en. Förut har jag säkert kastat bort 5 stycken. Ja, jo, det har man gjort. Garanterat. Fan, det är fint så här år sedan då. Ja, det är grant, tycker jag. Riktigt rart. Yay, nu har jag 2 bjurs igen. Snyggt. Alltså den här jävla ljudbuggen vore ju fantastisk om man kunde få bort. Att det sprakar till i ludran. Ja, ja, visst. Där kom det igen. Ja. Jag fattar inte. Ja, det är lite halvirriterande. Jag hörde fotsteg här borta. Ja, you lead away då. Jag är rätt säker på att jag hörde fotsteg. Eller var det Oskar? Nej, det oklart. Jag hörde ingenting. Men du är här framme däremot. Ajajaj. Ajajajajaj. Var det så stökigt? Nej. Här har du 2 siker som du vill ha. Ja, det vill jag. Lalala. Där var ju paj från början. Här har du en TV. Ja. Så jag kan inte klicka. Vad är det du håller på med? Jag vet inte, jag missar. Åh,
fy fan. Fy fan, så han lyckas lota och, eller K-pisten? Jag med. Nu är det ju bara... Glocken och... automatgevär kvar. Mm, ja, automatgevär känner jag inte nå. Det är ju faktiskt det bästa av. Det är möjligt, fast jag vill inte gå i kring med 762 ammo också. Nej, men du får ju prioritera. Då plockar du ju bort K-pisten. Ja, men jag måste ju ändå ha en massa 9mm ammo med mig. Till vad? Det är det som är raketgevärs ammo för mig. Ja, just ja. Men då är det ju dumt att du kör med K-pisten och skjuter upp alla dem. Jag skjuter ju bara full metal jacket i K-pisten. Precis. Det är det. Det är bra drag i den här bossan alltså. Han spolar där och där. Du drog ju bara. Ja, men du då? Ja, de där har ju aldrig några guldgrejer numera. Eller? Det var länge sedan jag fick något av en harvester. Ja, jag vet inte riktigt vad som har hänt. Ja, det är tack som gäller. Är det du som har satt den här tvåan där, eller? Ja, nej. Icke. Fan, nu börjar solen titta fram. Ja, visst, det skulle bli en fin dag idag. Sätter mig här. Oh, ja, du kör den där utstyrseln. Du ser för jävla tryhard ut. Du får ju lägga av. Ja, men det där då, det är ju ruskigt homofilbetonat. Nej, jag är trygg i min mansliga könsroll. Ja, du är det. Nej. Ja, det är bra. Inga betänkligheter eller något sånt. Ja, jag har ju hört att folk säger annat, men aja. Mm. Då har de fel. Du, fan om inte ska ner och kötta lite i den här Nyhamnen, va? Kan väl, ja. Känns som att vi kan stöta på patrull där. Hur ont gjorde det där? 50 kanske. Inte en käft. Det brukar väl vara en jävla tank här. Jag är rätt säker på. Ja. Kanske någon som är här vid sönder den. Ja, det måste vara. Nu måste jag prova. Skjuter. Kolla här, när jag... siktar in, skjuter och sen trycker jag på ettan. Då liksom blir det inte. Men sen när jag scrollar en gång så här, plupp, då kommer jag till sjuan. Det är helt jävla otroligt. Om du skopar in. Kolla här, jag så, skjuter, släpper, går det. Men när jag skopar in, skjuter, ja, det är som att animationen inte är klar typ. Ja, så kan det ju vara. Det är likadant med ettan. Eller alltså med när jag har K-pistol. Ruskigt drygt.
Ja, det här var ju totalt värdelöst. Här fanns ju ingenting. Nej, vi får gitta upp till Baldersvall här, det är inget annat. Gitta på bara. Kör du overdrive eller nej? Jo. Du gör det. För jävla nice. K-pisten är ju nice som satan. Nu när du fick ett sånt fint sikte av mig, då kanske jag kan få en Glock sen när du hittar den, sexan. Det kan ju vara så att jag glömde ta upp siktet. Det kan ju vara så. Nej. Jo. Jaha. Säkert jag glömde ta upp. Fy fan. Alltså, ligger det kvar? Vart fan var det någonstans? Hur lång tid tar det innan det dispånar? Ja, det är lång gång alltså. Men vad är det som händer? Det är ju liksom helt jävla tomt. Mm. Det är det jag säger. Jag har inga robotar kvar. Nej, vi får byta. Vi får kolla flygfält helt enkelt. Det kan vi göra. Det var länge sedan. Skulle till lootlådan också. Nu jävlar. Någonting. Cirka. Det finns ingenting mer som lever på flygfälten. Nej, allt är dött. Ja, det verkar som det. Vet du vad jag gör då? Plundra damm. Anläggning 118 tycker jag känns aktuell annars. Anläggning 118. Vad fan är det? Han är lugn. Du kan ju säga Biggen garaget då. Ja, ja, ja. Ja. Här har vi. Här brukar det vara lite stökigt. Här är det skrot. Kul att hända i marken. Rifle scope.
då. Inget extended mag. Oops. Det var bra. Så där någonting. Nej, vi bikar neråt vad heter det? Garphammar där, va? Sen vinklar vi vänster vid bensinmacken. Det brukar vara riktigt fint. Ska du köra för färg på hojen? Jag kommer nog köra blå, så att det matchar. Blå, alltså det matchar outfiten. Precis. Då ska jag köra en röd, så att det liksom clashar med outfiten. Okej. Alltså, vad fan. Jävlar vad dålig du är på hojen. Så sjukt dålig på cykeln. Men jag ska ju bara ge ett försprång. Ja, okej. Okay. Inte hatten har blåst av än, det begriper jag inte, när man ligger och blåser så är det 40 rykten. Hatten är din, hatten. Fan, här har du missat en collectible. Var? Ja, här någonstans, i Garphammar. Ja, nej, jag skiter i det där kittlandet, känner jag, det var ingen för mig. Oj, ja, men det är svårt att cykla med punka också. Ja, det är det. Absolut. Så att... Nej. Åh, satan! Kolla. Här har den till också. Aj, det gjorde ju skitom. Det är hur många som helst. Jaha, nu flyger jag. Nej, vad är det som händer? Nu tar jag den där. Nej, ta nu. Ja. Precis. Ja, jo, jag vet. Kör du från höften? Nej. Nej. Fan, nu har du många att plocka här. Ja. Jag var ju tvungen att medda lite. Jaha. Men gå bananas med kortfisken. Ja, det är klart. Man kan ju göra så, men det är inte enda ruta i hela byn gick.
Undrar varför en sån här runner har en elegant silk glab i inventoriet. Varför eller? Inte har det? Ja. Det kan man ju också fundera på egentligen. Nej, jag tycker att det vore mer rimligt om man inte hade. Nej. Nu drar vi nordöst. Fan vad du är bossig då. Ja, men man det måste ju vara en som liksom tar tag i det hela, annars blir det liksom ingen gjort, känner jag. Ja, nej. Det brukar vara du, nu är jag. Ja, okej. Okay. Vi går in här och kollar. Oh, jag hittade Hittar du sikt en. Eller? Nej. Extended mark. Vart skulle jag hitta det förresten? Ja, det där lilla skjulet du gick in. Jaha, nej, jag vet inte, det fanns ingen sikt ännu. Nej, Däremot tänkte... hittar jag en vit och rosa stickad mössa. Ja, men det är perfekt. Mm-hmm. Nej, men tanken att du skulle gå hit är för att det brukar kunna vara lite halvstökigt här. Men helvete så fel man kan ha. Det här verkar vara lugna gatan. Eller? Hur var det Hunters var du klar med, va? Hunters är jag klar med. Med det där raket i världen. Jag har ju fan slut på ammo i allt. Åh! Oh. Den där gjorde ont. Men vad är han odödlig den där? Ursäkta. Jaha, det var en där snett bakom. Det var inte bra. Jaha, det var fler. Det fattar jag inte. Ja, visst. Så har jag inte laddat om. Vad är det som händer? Nu är det total haveri här, kan jag säga. Total haveri är det. Fy fan vad jag dog. Ja, men det är, man måste göra det ibland också. Riktigt besviken. Jag tror att det buggar ur med trän eller någonting. Om man skjuter raketer. Det känns som att det... Men du träffar, eller för jag ser ju hälften. De flyger ju liksom rätt upp i himlen. Men du träffar på din skärm, eller? Ja. Det är bra. Fast jag vet ju inte om det liksom registreras som träff. Nej, det där gör det antagligen inte eftersom man får skjuta så jävla många gånger på dem. Precis. Nej, det där gjorde jag inte bra, kan jag säga. Pleffen in och kolla, fan vad trevligt. Asså. Såg jag nu. Den där har jag liksom inte ens kika på, kände jag. Fanta Janne, eller? Ja. Ja. Det hade jag helt missat. Riktig gamer. Titta fråga. Jo, för fan, när pleffen kommer hem från Thailand, då ska vi lira. Det har jag lovan. Okej. Okay.
Han tjatar ju att han ska börja spela COD. COD? Jajamän. Har du talat om för honom att det bara är 14-åringar som spelar COD eller? Ja, jag är men max 14, ja, men jag alla hardcore gamers som spelar. Jag kikar lite på det nya faktiskt. Det ser ju ändå helt okej ut kan jag tycka. Ja, ja visst. Men det är bara riktigt svettiga 14-åringar som spelar COD. Ja, jag ska testa. Det är lika bra. Få det gjort. På konsol. Men annars kan man ju köra, hänga lite single player och så. Men du, jävlar. Satt den mitt i skrevet på mig. Ja, fick jag fall damage så jag lägger upp fan resta på sig. Jag gillar att Mårten först gick under namnet Mårten, sen böt han till riktig gamer. Åh, helvete. Nu snackar vi. Trevligt, vid ett safe house också. Ja men gud så mysigt. Det händer ju nästan aldrig. Men det jag inte riktigt har förstått är alltså att man måste dö för att de här ska levela upp, eller? För om vi har ihjäl den här fan, det är inte så att nästa gång han kommer att han är level 2, eller? Inte nästa gång, men då levelar den ju upp, va? Han gör det. Jag tror det. Jaja. Ska vi låta han levela upp, eller ska vi... Han är ju nära ett safe house. Jag har tagit alla småttingar om det. Kunna fått en kopist annars. Mm. Jag fick ingenting. Var det några fler eller? Svar nej. Men du, undrar om inte ska bort på det där till Järvhålan där va? Järvhålan? Det känns ju aktuellt. Det var länge sedan. Plöja fält. Jag kan inte hoppa än. Nej. Vi är i någon form av combat fortfarande. Vi är i combat fortfarande. Får löpa lite. Eller också jag stängde faktiskt också om musiken. Ja, det är en till här. Ja, där borta någonstans. Nu då. Det är slut nu.
Ska vi gå ner och hjälpa noobsen som är inne och spelar hos oss? När börjar spelet? För här måste vara någon form av spawn-game, va? Ja, precis. Vi har liksom inte så mycket mer att göra. Så vi... vad gör vi egentligen? Vi lootar vapen, va, för tillfället? Ja, typ. Men du, vart hamnar jag egentligen? Ja, jag vet inte, men inte hoppar du till järvhålan i varje fall. Svårt som fan att skjuta långskott med. Ja, det är någon där uppe, eller? På... Mm-hmm. Missar jag bara helt. Ska vi plöja upp, eller vad tycker du? Ja. Jag går runt med en kula i magasinet igen, precis som vanligt. Har du med dig en sån här... Nej, fan, det gick. En vad? Så där man kan kasta upp för ett berg och kroka fast i något trä eller någonting. Men det gick bra. Nu lär vi nästan ha fått alla nya kläder, va? Det tror jag. Nej, jag har inte fått Jasons ansiktsmask än. Hockeymasken? Nej, nu ska vi se. När brännskade, den har jag inte. Aj fan. Annars tror jag har allt. Elegant top hat, den har jag i precis så många olika färger som helst. Du måste ju visa preffen, min outfit. I helvete. Det kan jag göra här. Ja, ögonblick. Nej, det ser ju inte bra ut. Jo. Skapligt, jävla snyggt. Det var nästan snygg. Bättre när du inte hade den där lilla kjolen på det. För du hade ju ett rätt så tajt arsle faktiskt. Ja, men jag tyckte att då hade ju du svårt att koncentrera dig. Du sprang ju bara runt och glodde på arslet. Jag sprang alltid bakom, ja. Fan, vad äckligt det var. Ser du någonting? Eller? Nej, det var ruskigt tomt. Jag tycker vi håller där. Håller vad?